Mitt namn är Joakim Eriksson, exportmanager på Alucar Oy. Vi har varit med och byggt 7 stycken timmerbilar i lanseringsprojektet av nya generationen lastbil från Scania. Vi har haft olika specifikation, hjulkonfiguration och det har varit anpassat till olika marknader. Dessutom hade Scania ett krav på att vi skulle bygga alla bilar inne på Scanias laboratorium, vilket var en liten utmaning. Men tack vare planering med säljare, oss påbyggare och kund och duktiga ingenjörer så planerade vi och ritade allt i förväg, vilket gjorde att vi kunde bygga våran hjälpram på våran fabrik i Maxmo parallellt med att Scania byggde chassit i Södertälje. Så med normal kvalitet och utan att stressa några mekaniker så kunde vi bygga trots att det var mycket tajt tidsplan. Planering är viktigt i alla lägen och att säljare, påbyggare och kund sitter ner tidigt och går igenom vem som gör vad. Och här kan vi påbyggare verkligen hjälpa till. Hjälpa säljaren med vilka förberedelser, vilka mått han ska spesa på chassit för att undvika onödig tidsutgång och spara pengar. Så här gäller att vi påbyggare verkligen är på tårna och tittar på vad som finns. Tidigt i projektet så träffade jag Torben Johansson, direktör på Scania Bodybuilder Center. Och han pratar om sin vision om att det ska vara plug and play att bygga på en Scania. Och nu när jag ser hur man har jobbat med påbyggargränssnittet och förberedelser så förstår jag vad han menar. I de här 7 projekten har vi självklart använt så mycket som möjligt av förberedelser. Vi har till exempel använt den övre förborrade hålraden i ramen. Vi har använt de programmerbara strömbrytarna, den nya elcentralen, instrumentbrädan, nya säkringshållaren som sitter över batterilådan. Vi har dessutom fått en hålbildsprepp anpassad för vår påbyggnation. Hålbild för kranfäste, för iskrokhållare, för skärmstag, sandspridare, oljetank och så vidare. De här tillvalen kan ju självklart användas i normala affärer. Så jag skulle verkligen vilja rekommendera mina påbyggarkollegor att ta den tiden, titta vad som finns i förberedelser och tillval på nya Scania. Så att vi kan supportera säljarna på ett bra sätt i framtiden. Undvika onödig tid och kostnadsförlust. För det är det här som kommer göra skillnad.